Tjenare boys och välkomna tillbaks till Tropsy YouTube League omgång nummer 2, där jag Barre Bosa ska möta Boys FIFA faktiskt. Hans kanal kommer finnas nere i beskrivningen. Like always, gå och prenumerera på honom. Riktigt skön kille alltså, riktigt skön kille. Jävligt snäll, rolig, bra videos. Gå och subba på honom. Jag vill att alla gör det, bara pausa videon, subba på honom. Och check in Tropsys kanal också. Prenumerera på dem också och kolla in Olle Games video där han berättar hur hela omgång 1 har gått för alla, alltså alla matcher. Gå in och kolla det. Och sen såklart Elgato också. Länkarna finns i beskrivningen. Och det här är mitt lag, jag har ändrat lite på laget faktiskt. Så vi kommer köra ungefär det laget vi körde med. Fast vi kommer köra med Lacazette, Martial, Dembélé, Matuidi och Sidibé istället för Chemin där till Matuidi. Så jag hoppas att det här kommer funka. Vi har fortfarande en 5-star skiller som sagt. Jag ska försöka gå för goal of the cup. Men sen måste jag vinna matchen. Jag måste vinna matchen nu. Så att glöm inte att lämna en like. Glöm inte att lämna en like boys. Jag vill att varenda jävel ska bara lämna en like. Stötta BB så att vi kan komma till kvartsfinal. Och glöm inte att prenumerera också, så att vi kan nå 10 000. Och prenumerera på Boys FIFA, så ska jag invita honom till en match. Så kör vi boys. Okej boys, då kör vi då. Det här är Boys FIFAs lag. Han har orangea kortet av Walcott, Lukaku, Sanchez, Kanté, Matic, Rooney, Bailly, Smalling, Klein, Shaw och så Butler i målet. Det är ett bra lag. Det är ett bra lag alltså. Så lycka till nu boys. FIFA, my man. Stort lycka till, så kör vi. Hoppas det här blir en rolig match alltså. Jag hoppas verkligen det här blir en rolig match. Och spännande också alltså, för det ska bli kul. Det ska bli kul att möta boys alltså. Det är första gången jag möter han på FIFA 17 tror jag. Jag mötte han en gång på 16. 17 tror jag det är första gången, så det ska bli kul. Jag ser Lacka, jag ser dig Lacka. Jag ser dig Lacka. Så skjuter du. Och det är mål! Alexandre Lacazette. Bra start boys. 5 minuter in, eller 4 minuter in ungefär. Alexandre Lacazette sätter det mellan benen på Butland. Kom igen nu boys, alltså det är två vinster som gäller. Det är två vinster som gäller, sorry boys. Boys FIFA med det, alltså, det blir ju varierande. Sorry boys FIFA, men jag måste fan gå för två vinster alltså. Jag måste fan gå för två vinster. Nu då Lacka. Lacka. Så ja, snyggt. Så ja. Så ja, Alexandre Lacazette. Så ja. Skills to pay the fucking bills mannen. Berbatovspin, Ronaldo shop 2-0. Varför kastar du dit? Butlern, vad gör, va? What the fuck gör Butlern? Såg ni eller, vad gör han? Right boys, första halvleken, 2-0 står det. Och det är en tuff match alltså. Arvid, du spelar bra, du spelar bra alltså. Jag är nervös som fan alltså. Jag är nervös som fan, så vi hoppar in andra halvlek. Och jag vill sätta ett mål till, minst ett mål till i alla fall. Nu kör vi boys. Kom igen Osmane, så ja. Åh, jag skulle passat istället. Fan, bra Osmane. Så ja. Så ja. Kanté, kom igen nu då, nickduellen då. Skojar du med mig? Kom igen Kanté. Åh, skämtar du med mig? Lacka, så ja. Till Osmane, Dembélé. Dembélé. Åh, gick fort. Uff, battlen. Smalling, lös jävla nick. Nu då, returen kanske. Det är mål! Gabriel Jesus, hans battlen klantar till och det är 3-2. Gabriel Jesus, eller Gabriel, jo. Gabriel Jesus. Så ja. Hans battlen klantar till sig efter en jävla bra match alltså. Åh, vad skönt. Åh, den blev. Ah, Walcott är snabb. Ja, ah, hur har han den? Ja, ah, det är 3-1. Fan, hur hade han kvar balansen där? Ah, ja, 3-1 boys, det är lugnt. Vi släpper in ett mål där, men skitsamma, kom igen nu. Vi har haft matchen i alla fall. Vi har haft matchen. Det är, fattat hur fan Walcott kunde hålla kvar balansen bara. Det var det fan det sjukaste. Där slutar matchen boys. Vi vinner med 3-1 och det är 3 viktiga poäng alltså. Det är 3 viktiga poäng. Och vi borde ha gjort mer mål alltså. Jag fattar inte att vi har så jäkla svårt att göra mål alltså. Men i alla fall 3-1 vinst mot Boys FIFA på hemmaplan. Glöm inte att checka in hans match också på sin kanal. Min bortamatch på hans hemmaplan. Som ni ser, vi borde ha gjort mycket, mycket mer mål alltså. Men som sagt, glöm inte att lämna en like. Prenumerera på min kanal. Prenumerera på Boys FIFAs kanal. Som sagt, det är riktigt skön gubbe. Snart gubbe. Fan, skitsamma. Lämna en like på hans video också som han kommer lägga upp. Checka den såklart. Tropsis-kanalen. Prenumerera. Checka Oles video.
spanar jag en fortsatt trevlig dag, boys. Ha det bäst.